Jag hoppas att ni har haft en bra jul nu, att ni är lite utvilade, ni kanske myser nu i mellandagarna eller ska göra det till helgen. Och då tänkte jag, vad är inte bättre än att få lite extra mycket self-care tips hur man kan få den här vardagslyxen. Så jag har samlat 10 av mina bästa self-care tips som jag ska dela med mig av till er. Så häng med mig i videon så tar vi dem steg för steg. Hörrni, mitt första self-care tips är att investera i härliga pyjamasar. Alltså jag glider runt i de här hela tiden. Den här är från Lindex och finns i massa olika färger. Och den är ju både snygg och skön. Jag sover ju inte i de här utan jag hänger mer runt i dem hemma. Som härlig self-care. Så att de tycker jag att ni ska kika in. Och sen har jag även på mig tofflor. Alltid på mig tofflor inne. De här är också från Lindex. Under videon här så kan jag länka lite olika som jag tycker om. Men det här tycker jag gör att man känner sig snygg hela tiden. Man känner sig uppklädd och lyxig. Fast det absolut inte är så lyxigt. Men man känner sig väldigt lyxig. När man glider runt i det här hemma. Man känner sig snygg hela tiden fast man har myskläder. Ett annat tips är... Det är Soft Goat, deras kashmirkläder. De tycker jag också är otroliga för att de är snygga, sköna, perfekta att flyga i, resa i för att de är så mjuka. Men man känner sig ändå snygg. Och sen har jag faktiskt en hel här i. Jag har lådor här nere. Så att den här till exempel är också från Lindex med hjärtan. Älskar den också. Sen har jag lite Järf Avenue. Lite, vad säger man? Randiga. Och så har jag några... Lindex är verkligen min favorit. Här är jag några röda från Lindex också. Så att investera i härliga pyjamasar som gör att man känner sig snygg hemma. Ett annat tips hörni, det är att fräscha upp kläderna mellan. Man tvättar dem ju inte hela tiden utan jag brukar hänga ut dem. Och sen så sprayar jag med det här. Washology. Deras linnevatten. Jag älskar den här som heter Cotton Flower. Alla som är så fräscha. Då bara sprayar man, ja, kanske inte när man har på sig dem, men man sprayar för att de ska lukta gott igen. Ta bort lite dålig doft. Man kan bara vädra dem som sagt. Även hälla i det sin steamer. Och så steamar man dem så att de också får härlig doft. Ett annat av mina tips det är att investera i härliga dofter hemma. Jag brukar investera i dyrare doftljus för att det ser lyxigt ut och känns lyxigt och doften håller så länge. Sen i övriga ljus, då brukar jag bara ha vanliga värmeljus eller vanliga långa ljus. Utan det är det här som jag lägger lite mer pengar på. Och mina storfavoriter det är de här Diptech, tror jag att man säger. Den som heter Amber är otrolig. Den luktar lite mer intensivt, väldigt höstigt, vintrigt. Väldigt trevlig. Den här Mimosa älskar jag också. Lite mer söt, brukar ha den i badrum. Eukalyptus är också jättetrevlig från de här. Sen riktigt lyxljus är ju verkligen Dior. De har flera olika som jag gillar. De har den här Eden Rock som är väldigt fräsch. Sen har vi, vad heter din parfym? Kommer du ihåg det? Tom Ford. Nej, alltså från Dior. Du har ju den i parfym som jag gillar i doftljus. Ja, jag kan hämta och kolla. Ja. Den gillar jag, vi ska kolla. Sen Byredo, deras doftljus älskar jag. Perfekt att ge present till också. Väldigt fina. Men sen, mitt absolut bästa tips. Det är Hotel Costes i, det är knappt att jag vill säga det här, men Hotel Costes i Paris. De har ett signaturdoftljus som doftar som det doftar där. Och det här köper vi alltid hem. Och det här doftar, alltså du behöver bara ha tänt i någon minut så doftar hela hemmet. Det är en otroligt lyxig doft, alltså lyxhotell. Alla frågar alltid, vad är det som doftar? Och det är alltid det här ljuset. Så det är vårt signatur doftljus hemma. Så det här är ett hett tips som jag som sagt, ja, jag vill ju ha det för mig själv. Men nu har jag delat med mig det. Vad heter Amber det då? Amber Nuit. Det är det doftljuset från Dior. Det här luktar... Också mer unisex, mer som det här Costes doftljuset. Alltså väldigt lyxhotell. Och det är ju trevligt. Så du vill att jag ska lukta som ett hotell? Ja, alltså lyxhotell, det är liksom den godaste doften man kan dofta. Så det är, ja men hett tips med de här. Jag tänkte ta med er så ska ni även få se. För jag älskar även doftpinnar, handtvål och handkräm. Allt sånt där som gör det lite extra lyxigt. Här är vår gästtoalett och här har vi då Mantels härliga handtvål och handlotion. Och sen så har vi även här Byredos Summer Rain
De brukar jag variera mellan vilka jag har. Och den här är ett hett tips. Paolo Santo från Zara Home. Doftar så otroligt gott. Doftar också mycket. Så att, hett budgettips. Och här inne har jag också de här från Diptech. Eller hur man uttalar det. Den här har små korn i sig så att den blir lite så peeling. Och de här är så fina i glas. Och sen kan man bara fylla på. Det finns refill till dem. Så att man inte alltid behöver byta ut dem. Så de här tycker jag gör så mycket här inne. Att ha så fina. Nu ska vi gå in till kontoret. Och det här är inte helt klart. Så att ni kommer inte få se hela kontoret. Men här gömmer sig massa härliga dofter också. För här inne ska man ju få energi och lugn så att säga. Så välkomna in till kontoret. Så här gömmer sig som sagt massa härliga dofter. Först ut så har vi rökelser. Jag älskar rökelser och köper dem alltid på Ibiza. Det finns ju massa olika dofter. Här är en Paolo Santo doft. De här tänder man, blåser på och sen så brinner de ner och ger massa härlig doft. Och den får stå här i den här snygga lilla rökelsehållaren. Sen så färska blommor, det är ju trevligt. Men annars Redeco Flower, där brukar jag också köpa fake blommor. Det är också ett jäkla hack. Att ha fake blommor hemma så att det ser snyggt ut. Men du behöver inte hålla på att byta ut dem hela tiden. Det gillar ju du där bakom. Jajamensan. Du hatar ju att det är alltid vi måste byta vatten. Vi måste snitta om dem och hej och hå. Det ska grejas liksom. Men kan man ha färska blommor ibland är det ju trevligt. Då ska vi gå in till den här lilla stationen. Här ligger det massa härliga dofter. Först ut så har vi Jo Malone, English Pear and Freesia. Det här har vi sett i badrumsskåpet också. Sanna Jörnvik älskade den här doften. Doftpinnar, trevligt för att det doftar hela tiden så att man inte behöver tända ljus. Så den står här och är trevlig. Och sen så har jag även samma i deras ljus. Också väldigt mysigt att tända ett litet ljus, men det här varierar jag mycket. Sen så har vi en trevlig grej och det är nämligen den här. Det är en, har du satt i den? Jajamensan. Då tror jag att vi kan starta den, så. Den här startar man ju och här fyller man ju med vatten. Och sen har man såna här som man sätter i. Så här är det energy och relax beroende på vad man vill ha. Då fyller man det i vattnet där och sen så kommer den stå här och puffa upp lite härlig doft så att det fylls i rummet. Så att det här tycker jag, man behöver inte maxa på med alla de här tända ljus och allting samtidigt. Men det är trevligt att ha något av det här för att man fyller rummen väldigt trevligt. Den här med ånga kan man ju till exempel ha i sovrummet. Dels för att det är bra när man får ånga för att det blir luftfuktigt. Bra för lungorna till exempel. Men också för att man då får in de här dofterna så att man kan sova bättre. Jag älskar ju som ni vet att bada. Det är en av mina största hobbys och det är verkligen self-care för mig. Badskummet är otroligt viktigt. Så jag ska tipsa er om mina favoriter. Först ut så har vi Molton Brown. En som jag gillar är deras Recharge Black Pepper. Och sen Orange Bergamot. Sen har vi, de har även såna här små. Här har vi en som är Heavenly Ginger Lily. Alltså de här är så trevliga. Det ger så mycket skum, det doftar gott. Man kan även duscha i dem. Så att de är väldigt trevliga. Sen har vi det här italienska märket som är riktigt, riktigt lyxmärke. Det här är ju väldigt fint för att det är glasflaska, du kan pumpa i. Men jag använder ju så mycket, jag badar ju typ varje dag. Så att de här kan man inte hålla på att köpa. En sån här kanske kostar 700 spänn. Så att det där är mer för lyxgrejerna liksom. Sen har L'Occitane, heter det så. De har också ett väldigt trevligt just för att ge det här skummet. Så det är också ett tips. Stor flaska kan man hälla över. Sen Elemis, jag gillar ju både, alltså vattnet ska kännas mjölkigt och härligt, men det ska också bli de här bubblorna. Så bubblorna får man ju av de här. Sen för det här mjölkiga så älskar jag den här från Elemis. Den här som ger, ja men verkligen som att man badar i mjölk. Du blir jättemjuk om kroppen. Den är så himla trevlig. Så den är också härlig. Sen gillar jag ju badbomber. Där har jag massa olika. De här är från Lindex, men Lush, jag samlar på mig så mycket badbomber. Jag tycker nog egentligen att badskum är trevligast. Badbomber, lite kul, men inte jätte. Utan jag gillar inte när vattnet blir färgat liksom. Utan mer det här härliga badskummet och sen den här mjölken. Sen gillar jag också att tillsätta såna här salt.
salter. Björk & Barrys har ju otroliga produkter och det här saltet som de har som man lägger i badet, det är så trevligt. Alltså lugnande, ofta finns det massa olika magnesiumsalter i det. Jag brukar även köpa påsar med magnesiumsalt. Lägger i badet och ja, men det känns verkligen som att det händer någonting i kroppen. Om det är placebo eller ej, men det är så himla mysig stund. Så att det är också ett tips. Och de här från Björk & Barrys, perfekt present. Och att de är så här snygga. Ett lite dyrare tips innan vi går vidare, det är Oskia. De har den här som heter Moon Salt. Väldigt, väldigt trevlig. Alltså det är typ som ett litet kladdigt salt med magnesium, coconut milk, aminosyror, Himalaya salt. Så det här är verkligen lyx, lyx. Luktar så lyxigt och det blir bara så härligt i badet. Men, för er som inte har bad, nu kommer jag närmare. Då är det här ett så jäkla hett tips. Alltså dels så finns det, de här är speciellt gjorda för dusch. Tror att det bara är badbomber, men jag köpte dem på Amazon. Men sen såg jag det här från L'Occitane, om man uttalar det så. De har såna här små badbomber. De här är då samma som de här som jag har köpt från Amazon. De här, Body Relief, och sen så finns det de här. Som är alltså duschbomber. Så att det du gör, nu tar vi den här från L'Occitane. Det är att du öppnar en sån här och så lägger du den här. De luktar ju också så gott. Då lägger du den här på golvet i duschen. Jag kan visa, häng med här. Då lägger vi den kanske där typ. Och sen då när du duschar så ligger den där. Och så kommer det härlig ånga upp i hela duschen här. Så det är också ett hett tips om man inte har badkar. Att använda dem där på golvet. Mitt nästa tips har vi här inne i duschen. Och det är de här, åh jäklar vad blöt de var. Jag har just duschat, det därför. De här som är massagegrejer för hårbotten. Man tar den, masserar hårbotten. Det här gör att det stimulerar så att håret kan växa bättre. Du även exfolierar hårbotten så att du får bort gamla döda hudceller. Det är verkligen att kicka igång så att hårväxten blir bättre. Så att här går du in och bara masserar så här. Alltså det är så jäkla skönt då. Du kan göra det i duschen medan inpackning sitter i, eller du kan sitta och göra det i soffan. Det finns massa olika prisklasser på de här. Det här är Manta, en lite dyrare. Men sen har vi även Wet Brush. De har kommit med en ny som ser ut så här. Som båda har de här lite mindre piggarna och stora massagepiggar. Också jäkligt skön alltså. Känns ännu mer som en massageborste. Så att den här kan du också köra. Och jag lovar att när man börjar med sånt här så får man verkligen ännu mer tillväxt. Och ja, men det stimulerar, det gör så att blodet orkar liksom pumpa runt. Så att det är ett hett tips. Innan man då hoppar ner i badet eller kliver in i duschen så är ett sånt tips att torrborsta kroppen. Har ni inte testat det här så måste ni göra det. Det finns ju också olika typer av torrborstar. Vi har Bangerhead som har en billigare alternativ här som man håller i så. Och sen har vi Sofia Lie, Heat by Sofia Lie, de som även har infraröd bastu. Här har vi massa små koppartrådar också som är väldigt bra för kroppen. Så att det du gör med den här, det är att du tar den, du står inte med kläder så här utan du får ju stå utan kläder. Sen i cirkulerande rörelser, utifrån och in mot hjärtat, så även nerifrån fötterna upp, allt in mot hjärtat. Så står man och kickar igång blodcirkulationen i kroppen. Och det här är så bra, dels för att exfoliera huden, för att man verkligen ja, men rubbar ju bort lite grann av de här döda hudcellerna. Men också man blir helt varm och pirrig i kroppen för att det kickar igång så mycket. Så det här är ju ultimat att göra innan man går in i bastun, innan man badar. Sen kanske man tar någon härlig kallbad. Det här är verkligen superbra för hela kroppen. Så att det är ett sånt jäkla tips att börja torrborsta kroppen. Min favorit är den här borsten från Sofia Lie, men den är ganska dyr så att det finns mycket bra billigare alternativ att börja med. Så att man ser om man gillar det här, om man tycker det är trevligt överhuvudtaget. Men bara det lilla jag gjorde nu så känner jag hur det liksom pirrar i armen för att blodet kickar igång. Och en mysig grej då, det är att man kan lägga det på en sån här liten bricka som jag har gjort här. Så då lägger jag mina torrborstar, jag lägger någon liten badbomb här och sen har jag lite skrubb. De här från Bioline är ju väldigt trevliga i portionsförpackningar. Så lägger man ner det här så har man ett fint litet fat som man kan lägga uppe på någon hylla eller bredvid badkaret så här. And I don't know if you have heard that in my world you're the light.
5 och det här ska handla om hårspa. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Davro. För er som har hängt med här inne så har ni sett det innan när vi gjorde lite härliga uppsättningar. Det är ett australiensiskt varumärke som är veganskt. Det säljs inne hos Lyko och utvalda frisörsalonger. Och det här varumärket har ju då inte bara stylingprodukter utan de är som störst inom hårvård. Och jag tänker att jag ska guida er lite steg för steg hur man gör ett härligt hårspa hemma. Hur vi återfuktar längderna och hårbotten precis som vi gör för huden. Och för er som har följt mig så vet ni hur otroligt viktigt detox är. Vi detoxar både hårbotten och längderna för att få bort gamla produkter, fett, massa skit som vi får bara när vi är ute i den luften. Och ett av deras schampon som de har heter Clarify. Det här schampot är ett djuprengörande schampo som du kan använda precis som ditt vanliga schampo. Jag kör typ varannan vecka detox shampoo för att verkligen rengöra hårbotten. Du kan även dra ut det i längden för att hårfärgen också ska bli finare. Så här har vi det perfekta alternativet att starta vår rutin med. För dig som har lockigt hår så har jag ett väldigt bra tips och det är den här. Det är alltså en cleansing clay. Så att den här tar du in i håret så det blir inte riktigt som ett shampoo. Och det behöver man ju inte alltid när man är lockig just för att man har så torrt hår, man har en annan textur på det. Så då är en sån här cleansing clay perfekt att ta i för att djuprengöra håret. Sen är det dags för shampoo. Det finns en stor favorit i deras sortiment. Den här produkten gjorde att jag upptäckte hela varumärket. Jag satt med i juryn Swedish Beauty Award, skulle bedöma årets bästa produkter och den här Scalp Remedy var med och den här vann faktiskt pris. Det här shampoot är perfekt för dig som har en torr, kliande, fet, obalanserad hårbotten. Den här är otrolig för att få balans i hårbotten. Få bort allt det här kliet, alla de här flagorna. Så det här är ju verkligen en superinvestering nu när det är så torrt i luften. Så det här är min favorit och det här kan du köra ja, men som ditt everyday shampoo. Du tvättar det så ofta som du tycker att du behöver. Jag rekommenderar varannan var tredje dag. Längre om du kan gå med det. Men det här schampot är verkligen otroligt för allas hårbotten. Sen så finns det ju självklart också volym, fukt, vad man önskar för håret. Så det är behovet man har i hårbotten. Utifrån det väljer man sitt schampo. Och näst ut så har vi då inpackning. Och här har vi två riktigt trevliga inpackningar. Vi har en som återfuktar håret ännu mer. Och vi har en här som stärker upp håret. Sen avslutar vi absolut med balsam. Jag kör deras fuktserie. Här behöver du inte ta samma som du har i schampot utan balsamet är för längden, schampot är för botten. Och sist men inte minst så ska vi ju återfukta håret hela tiden. Så jag går in med en återfuktande leave-in-produkt som jag tar i fuktigt hår innan det får självtorka eller innan jag fönar det. Då har vi gjort en bra rutin från hårbotten ut i längderna. Återfuktat allt och då har vi ett hår som klarar av det här torra klimatet som vi är i just nu. Ett annat väldigt härligt tips, det är att investera i härliga handdukar. De behöver inte vara svindyra. Jag har hittat de absolut bästa tycker jag på Zara Home. Men jag vet även att på Singular Society är det många som köper och de ska också vara helt otroliga. Så de ska jag testa nästa gång. Men de här handdukarna, de är så fluffiga och de håller sig fluffigt tvätt efter tvätt. Och jag älskar de här som är extra stora. Hur stora var de? 90x150 va? Jajamensan. De är ju verkligen superstort badlakan som är så mysiga att krypa i. Och just att de är fluffiga och de finns i massa olika färger. Så Zara Home. Och de har även såna här små handdukar. Jag lägger ju alltid så här. Så jag köper så att jag har typ 30 stycken små handdukar. Så man kan ha en varje dag. Och sen så har jag dem på en bricka så. Och annars så förvarar jag dem någonstans i ett skåp. Och då, jag tycker om att rulla dem så här fint. Bara för att det är snyggt att ha på en bricka. Den här är också från Zara Home. Och som sagt de här också. Så att då behöver man inte tvätta dem mer än en gång i månaden om man inte vill det. Då slänger man bara dem i... Jag har den här från Jysk, en liten sån, så har jag den på golvet. Och de här är också extremt fluffiga och härliga. Och det är så skönt att kunna torka ansiktet med rena fräscha handdukar varje dag. Så att det inte samlas massa bakterier. Så att som sagt, Zara Home, supertips, eller Singular Society. Alltså, nu ska jag ge er ett så jäkla bra tips. För er som inte går till salong och fixar era fötter och vill göra det hemma.
Speciellt nu, jag tänkte säga att det är våren, som att det är vår nu när det är mitt i vintern. Men när man ska börja visa fötterna igen. Den här, Lova Skin. Ni som följer mig på Instagram har sett mig hylla den här. Alltså den är sinnessjuk. Den här sprayar du på fötterna, har på en minut. Sen så tar du den här filen. Men först kan du börja bara med händerna. Alltså det rasar av. Det är helt, alltså det är på riktigt. Ni vet sådana här strumpor man kan ha på sig och så faller det i flera veckor. Det är mycket, mycket bättre än det. För att det här faller direkt. Så att först kan du bara ta händerna. Och sen så tar du den här borsten. Och alltså du får helt silkeslena fötter. Det är verkligen sinnessjukt. Och sen nu har de även kommit med en återfuktande kräm till fötterna. Så att den här kan du ta på efter så att den återfuktar. Men de här är verkligen så jäkla sjuka. Så det här är verkligen fotspa hemma. Du behöver inte gå någonstans. Det kostar mindre och det går så snabbt. Alltså det tar en minut så har du allting borta. En annan grej som jag alltid gör det är att jag köper fortfarande fysiska tidningar. Jag älskar också att köpa den när jag är utomlands. Det här är British Vogue. För att jag tycker det är så roligt att se trender utanför Sverige. Alltså se vad det är skönhetstrender. Men även då de klassiska L och grejer hemifrån. Så att jag köper alltid några tidningar. Och det är verkligen min stund av self-care och att slappa. Alltså som nu i mellandagarna, att få åka ut till landet, ta med sig tidningar, lägga sig framför en brasa och läsa de här tidningarna. Det är typ det lyxigaste jag kan tänka mig för att det är, jag tycker det bara är så mysigt och jag får ny inspiration. Sen också tips från de här är att göra härliga moodboardsen. Man kan ju då ta ett stort papper och så bara klipper man ut massa grejer för att få lite feeling inför det nya året. Göra en moodboard helt enkelt. Att ska hitta olika ord, olika bilder som man tycker är viktiga och symboliserar någonting inför det nya året. Så det ska jag faktiskt ta och göra nu inför det nya året eller mellandagarna här. Göra en sån härlig moodboard och bara visualisera mig 2024 hur det ska vara. Och medan jag gör det så kommer jag lägga någon härlig mask. Och ni vet ju att jag älskar maskar så jag tänkte ge några snabba tips bara. X-Lash, deras eye patches, är mina absoluta budgetfavoriter. De är inte superbilliga men det är ju många i en burk så att de blir ändå billiga så. Mot om man tänker den här från Sensai som är betydligt mycket dyrare. Men de här unnar jag mig gärna då och då. Sen nu vintertid så älskar jag den här från Kiehl's. Deras mask som man har overnight som har squalane i sig. Den här återfuktar så mycket. Så den är väldigt härlig att sova med. Den här Peter Thomas Roth masken med cucumber. Den älskar jag ha i kylen. Perfekt att ta upp när man är bakis eller när man bara är trött, när man sover för lite. Återfukta huden, kyler ner den. Väldigt trevlig. Och sen, sist men inte minst, så tog jag den här, The Green Mask från Mantle. Den är en favorit just för att djuprengöra. Så den här låter jag ligga några minuter. Perfekt innan man till exempel ska köra den här återfuktande. För att den djuprengör utan att irritera huden. Så att unna er en extra mask och en liten härlig tidning så här i mellandagarna. Mitt näst sista self-care tips, det är mitt härliga te. Här har jag lyxigt nog en hel kaffehörna. Så den här öppnar jag ju då upp. Går in här och här har jag olika teer. Jag har även olika teer här nere som jag kan visa er. Men mitt stora tips är det här. Det är alltså ett koffeinfritt mintte från Sibyllans. Så att det ser ut så här. Och så lägger man det bara i en påse. Och det är ju koffeinfritt så perfekt att ta på kvällen. När man står och gör sin härliga rutin. Det här behöver ju verkligen inte vara att man har hur mycket tid som helst. Utan det kan vara att man tar koppen snabbt till badrummet. Medan man smörjer in sig. Men just att man kan i alla fall andas några sekunder. Dricka sitt härliga te. Det här är väldigt väldigt gott. Ta i lite citron också. Ett riktigt riktigt bra kvällste. Sen har jag massa andra teer också. Men de har ju koffein så det beror på hur känslig man är.
Sen har jag också köpt, eller fått, jag fick den här av dig förra julen. Det här är en väldigt fin tekanna. Det är ju också lyxigt att köpa en sån här. Jag vill även ha de här som är genomskinliga, så bara är glas. De tycker jag är snygga. Men att ha en sån här tekanna man kan ta med sig, ställa där man sitter och jobbar eller framför tvn kanske när man ser på tv. Eller ta in i badrummet, så är det mysigt att ha en sån. Så då häller man upp sig lite te. Jag köper alltid de här påsarna bara. Så bara lägger man i teet här i. Och så har man sitt eget löste. Så det är verkligen ett hett tips. Och införskaffa någon stor härlig kopp som man kan dricka teet i på kvällen. Ett annat litet tips som också har kring den här kaffehörnan att göra som jag brukar göra. Då plockar jag fram en liten bricka så här. Som jag har köpt på H&M Home. Sen så gör jag mig en liten härlig kaffe. Här borta i kaffemaskinen. Och det här är Nespressos kaffemaskin. Älskar deras kaffemaskiner. Sen så fyller jag alltid upp små härliga burkar med olika grejer som jag har här vid kaffemaskinen. Och det tycker jag är, det är verkligen ett sånt njuta av vardagen. Vad säger man? För vardagslyx. Vardagslyx, man... Men gud, varför får jag inte fram det ordet? Man... Nej. Man gör vardagen finare, vad heter det? Man förgyller vardagen. Nej. Hur kan jag inte komma på det? Man romantiserar vardagen. Ja. Så. Ja. Att romantisera sin vardag. Det var det jag var ute efter. Det är det jag tycker man gör när man lägger små kakor. Små härliga grejer i såna här burkar. Då på eftermiddagen när man är trött. Man ska fortsätta jobba. Då går man hit. Man sätter sin kaffe på den här härliga brickan. Lägger något litet gott. Man kan sätta någon liten minikola. Har jag också i kylen. Sen brukar jag sätta ett litet fat med lite frukt eller någonting. Tar man det med sig till sin jobbstation eller vart man nu ska vara. Och sen så får man lite vardagslyx helt enkelt. Som inte behöver vara så himla märkvärdigt. Men det är en mysig grej helt enkelt. Mitt sista tips som jag har passande nog när jag sitter här och ska gå och lägga mig. Det är att spraya såna här sprayer på kuddar och ja men, tecken för att det ska dofta lugnande och härligt. Här har jag en från Evolve och det här är Pillow Mist med lavendel, bergamott, ylang ylang. Den här är otroligt trevlig. Man tar den bara, sprayar lite så här runt sig. Ja, alltså man blir så lugn. Det är verkligen en liten meditationsoljespray. Så att den här brukar jag spraya på sängkläderna. Ni vet, öppna fönstret lite. Vädra ut. Spraya det här. Ta bort alla grejer. Och bara lägga mig för att... Men det blir så jäkla härligt. Alltså andas lite. Då, det känns som om det är mycket grejer framme. Ni vet, och så är det lite varmt och instängt. Och det ligger smutstvätt framme. Då får inte jag den här ron till att sova. Så att hur trött jag än är, hur mycket det än har varit, så brukar jag bara röja bort lite. Bort med de grejerna in i ett annat rum. Och sen så som sagt, öppna vädra lite, spraya de här sprayerna för att kunna lägga mig ner, djup andas lite och verkligen kunna chilla lite. Ett annat tips är att använda sidenörngott. Det här är verkligen så jäkla bra både för hud och hår. För när man använder typ bomull som man oftast gör, det suger ut ganska mycket fukt till exempel ur håret men även ur huden. Och ni vet när man kan säga så här att man vaknar med kudden i ansiktet för att det har format sig efter kudden. Det är just för att man sover på någonting som är lite hårdare, det suger ut lite fukt, det formas lite. När man sover på sidan får man inte det på samma sätt. Så det här är mycket bättre både för huden men också för håret. Man bevarar fukten bättre och man får inte lika lätt, ja men dels håret blir inte torrt och frissigt, men också huden att det inte suger ut alla produkter. Så att sova på sidan har gått gör jättestor skillnad och jag tycker det är väldigt mysigt. Och de finns ju i massa olika fina färger. Jag har alltid från Amelie Soyer för att det är den absolut bästa mulberry-sidan. Så att då är det verkligen kvalitet på det. Men det finns som sagt massa andra också. Så att jag vill tacka för att ni har tittat på de här härliga self-care-tipsen så här i mellandagarna. Hoppas att ni fick mer någonting mysigt. Och ni får jättegärna kommentera här under om ni själv har några härliga self-care-tips. Så ses vi snart igen. Puss och kram!